God allihopa. Har ni, hur många av er har haft en, en bra dag idag? Ja, okej, okay, ganska många i alla fall. Eh, hoppas ni som inte hade en bra dag får en bra dag imorgon. Och hoppas vi alla får en bra avslutning på dagen. Eh, <hör> igår så var temat ”Mer än dina drömmar”. Och eh, i en mening, budskapet igår, eh, det var våra drömmar är bättre som drömmar än som verklighet. Men Gud är bättre i verkligheten än i våra vildaste drömmar. Och Guds drömmar och planer för oss är bättre än våra egna drömmar och planer för oss själva. Eh, så det var kort om vad vi pratade om igår. Kvällens tema är eh, mer än guld. Eh, och eh, det är första gången jag delar det här budskapet, så på ett sätt ser jag extra mycket fram emot det på grund av det. Så om jag får gör det. Eh, Låt oss, låt oss be en band tillsammans. Kära himmelske tackar dig för att vi kan samlas här. Jag tackar dig för att du är en Gud som är aktivt intresserad av oss människor en Gud som vill tala till oss. Och jag ber gud om att du ska hjälpa oss den här stunden. Hjälpa oss att kunna lägga bort saker vi har att tänka på Saker vi har att göra genom veckan och kunna fokusera, så att vi kan få med oss det du vill säga till oss Ikväll. Och Jag ber också att du ska leda mina ord på ett speciellt sätt så att jag kan förmedla det budskapet som du vill den här kvällen. Jag ber om det och jag tackar för att du kommer till att leda oss och du kommer till att tala till oss. Det är min bön i Jesu namn. Amen. Okej, ni kan bli med mig till Matteus, första boken i Nya testamentet, Matteus kapitel 13. Matteus kapitel 13. Jag hoppas vi har med våra biblar ikväll, Om inte, så hoppas vi har med dem imorgon och resten av veckan. Eh, Matteus kapitel 13, och vi ska läsa vad Jesus säger i vers 44. Himmelriket, vers 44, kapitel 13, vers 44. Jesus säger här, Himmelriket är likt en skatt som är gömd i en åker." En man finner den och gömmer den, och i sin glädje går han och säljer allt vad han äger och köper åkern. Okay, på Jesu tid så hade man inte banker, sånt som vi har idag. Om du hade en stor förmögenhet kunde du hade, ja, stora så var det inte så att du kunde gå in och sätta gå in på banken. Det funkar inte på det sättet som, som, som vi har idag. Men det som man ofta gjorde det var att om du hade något speciellt värdefullt, så gick du ut någonstans på din mark, till exempel ute på en åker. Och så hittade du ett bra ställe så kollade du runt, så var du säker på att ingen såg dig. Sen grävde du ett hål, sen gömde du den här skatten, det här guldet eller vad det nu var för någonting. Och sen täckte du över det och sen gick du därifrån. Du, du, du förvarade det i jorden. Men det som ibland hände det var att såna skatter blev bortglömda. Ofta så kunde det vara så att kanske bara en person, du sa inte ens till familj eller till vänner. Alltså de visste inte, ingen visste om det, utom du själv. var. där skatten var. Och den Om en person plötsligt dog på grund av sjukdom eller, eller någonting, så, hände, så kunde det hända ibland att såna skatter blev bortglömda i jorden. Och Det som hände från tid till annan det var att om du var ute och gick, till någonstans ute på en åker eller någonting. så kunde det hända att du plötsligt slår foten i någonting. Du plötsligt upptäcker en sån där skatt. Och Jesus berättar en historia om en man som upptäcker en sån skatt. Och När han ser den här skatten så står han han, han, han gräver ner den igen, Han gömmer den igen. Eh, och Sen går han bort. Men glädje så säljer han allt han äger för att kunna liksom, köpa den där marken, så att han ska, få det, så att han ska kunna få den skatten. Bibeln och Kristus, Bibeln och Jesus är som en sån skatt. Om vi kunde se, när vi ser och förstår värdet av Bibeln värdet av, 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 av Kristus och det han eh, har att ge till oss så hade vi, precis som den här mannen, med glädje gjort allt som skulle till, med glädje varit villiga till. att sälja allt vi äger för att kunna få del i den skatten. Min fråga till dig i kväll är har du hittat den skatten? Har du hittat den skatten? Följ med mig till Apostlarnas gärningar som vi bläddrar vidare från Matteus, Markus, Lukas, Johannes, Apostlarnas gärningar precis innan Romarbrevet. Vi ska gå till kapitel 14. Apostlarnas gärningar kapitel 14 och vi ska läsa vers 19. Vi ska börja i vers 19. Ehm. Innan vi läser Ska, vi kort, eh, ska jag kort bara berätta bakgrunden för det här verset? Eh, och det är så att eh, Paulus och Barnabas de är på sin första missionsresa. Eh, de har börjat på sin första missionsresa. Och Mänskligt sett eh, så har det inte varit väldigt framgångsrikt alls. Det har inte gått väldigt bra. för att säga det så. Eh, de kom till Antiochia, eh, Och när de kom dit Efter en tid där så var de tvungna att sticka därifrån på grund av förföljelse. Då drog de vidare till Iconium. Och när de kom till Iconium eh, så var de där en stund. Men när de fick höra att judarna hade planer om att misshandla och stena dem. Så bestämde de sig att det är bäst att vi sticker härifrån. Så de drog vidare till nästa stad. Och nu är det att de har kommit till Lystra. Och så är det att vi läser det som står i vers 19 här. Vi hoppar in i historien här i vers 19. Eh, här står det från Antiochia och Iconium kom det nu några judar. De lyckades få med sig folket, och man stenade Paulus och släpade ut honom ur staden i tron att han var död. Okay, det som händer här det är att medan de är i Lystra... Tre, liksom de, kommer, de har varit i Antiochia, de de åkt till Iconium, de och sen till Lystra. så är Det, att det kommer judar från Iconium och från Antiochia. Eh, judar som har rest hela vägen därifrån, en sträcka på över 150 kilometer för att de är så arga att de, och irriterade på Paulus och det han håller på med som de tycker går emot sin tro, och ett hot mot deras tro att de reser den här långa vägen, och det här var såklart innan, innan flyg och bil och tåg och allt. det här. De reser över 150 kilometer för att förfölja den här mannen. Och De kommer dit, de stenar Paulus, och det är så illa att de tror att han är död. Så, så De träffade så. de missar inte med stenarna. De träffar honom. De tror att han är död. Men så är det att... Men så är det att eh, vad är det som händer? Det ska vi lägga märke till. Det är väldigt intressant. Eh, Paulus är inte död. Och vi ska stanna upp och tänka lite grann på det här. Eh, vad hade du gjort i den här situationen, om du var, eller om du var i Paulus situation? Eh, vad hade du gjort? Du har, precis, tänkte, du har precis börjat en ny karriär. Du har, börjat, eh, du har åkt ut på din eh, första missionsresa. Eh, och eh, Du kommer till eh, Antiochia, men du blir förföljd så du måste sticka därifrån. Du kommer till konum. Där måste du sticka, på grund av att, du har att de har planer om att, om, om att misshandla dig och om att stena dig. så Du, måste dra vidare därifrån. du kommer till Lystra. Eh, och eh, när du kommer till Lystra så kommer de dit, om dina finnar har rest dit över 150 kilometer för att förfölja dig, och du blir stenad och de tror att du är död. Om du var i den situationen, vad hade du gjort? Eh, många hade nog kanske lagt av som missionärer, börjat med något annat. Om inte, om inte de inte hade gjort det när de blev förföljda i Antiochia, så hade de kanske gjort det när de kom till Iconium och där blev hotade om att bli misshandlade av stenarna. Om de inte gjorde det där så hade de helt säkert en, del, en hel del folk bestämt sig när de faktiskt hade blivit stenarna. Okej, kanske vi borde göra något annat. Men Paulus, Paulus lägger inte av som missionär. Låt oss läsa vad han gör, vers 20. Men när lärjungarna samlades omkring honom reste han sig och gick in i staden. Nästa dag for Paulus och Barnabas till Derbe. De predikade evangeliet i staden och vann många lärjungar. Sedan återvände de till Lystra och Ikonium och Antiochia. Paulus han lägger inte av som missionär. Han reser sig upp. De tror att han är död, men hans lärjungarna står där. De andra troende står där. Så ser de plötsligt att han börjar röra sig. Och han säger ”Kom igen!” Låt oss dra in i staden. De drar in i den staden i Lystra, där han nyss hade blivit stenad. Eh, men inte nog med det. Nästa dag så säger han okay, kom att låt de oss, låt oss pröva nästa stad. Dagen efter har han hade blivit stenad nästan till döds Så reser de till Derbe, 50-100 och 100 km bort. vet inte exakt vart, vart den staden låg, eh, men runt 50-100 km bort. Eh, inte nog med det. Efter att han har varit i Derbe så reser han sen, läser vi, eh, läste vi precis här, Så reser han sen tillbaka eh, till Lystra, där han blev stenad till Iconium, där han blev förföljd, till Antiochia, där han blev förföljd. Varför i all världen gör Paulus allt det här? Eh, vad är det med honom? Vad håller han på med? Vad, vad, händer? vad är det med den här mannen? Jo, Paulus, som tidigare själv var i sin judiska nidkärhet förföljde de kristna. Paulus som med andra ord inte bara, var, inte bara var så att han inte trodde på kristendomen, eller hade tagit emot kristendomen men han var faktiskt en aktiv motståndare av kristendomen. Han har fått ett möte med Jesus. Paulus har fått ett möte med Jesus. Han har fått ett möte med Jesus som är så starkt som har förändrat hans liv totalt. I Guds ord och i Kristus har Paulus hittat en skatt som för honom är mer värdefullt än något annat på den här jorden. I Guds ord, i Kristus, har Paulus hittat någonting värt att leva för och någonting han ser är värt, till och med omnödvändigt att dö för. Därför lägger han inte av som missionär, därför fortsätter han. för Det han har hittat där är så värdefullt att han tänker att det här måste jag dela vidare. Och Paulus är långt ifrån den enda. Det var många... många, eller Han är i gott sällskap. På sin tid var han i gott sällskap. Är det någon av er som vet hur många av de tolv apostlarna dog för sin tro? Dog som martyrer. Någon som vet? Hur många av de tolv apostlarna? Elva. Ja, på ett sätt är det rätt. Om vi räknar med Judas... Alla dog utom Johannes. Judas dog på grund av självmord, så det var lite annorlunda. Men alla andra, Tio av de elva som var kvar efter Judas, de dog som martyrer. De dog för sin tro. Eh, Matteus blev torterad i en stad i Etiopien. Johannes blev bunden han han var den enda som inte dog men han blev kastad i en tunna med kokande olja i Rom. Han överlevde, och det sägs att han dog en naturlig död i Asien. Petrus blev korsfäst upp och ner i Rom för att han såg sig själv ovärdig att bli korsfäst på samma sätt som sin Herre. Eh, enligt historiska källor så, eh, dog Jakob eller han blev halshuggen i Jerusalem och Jakob Alfeus son blev slagen med en klubba tills han dog i Jerusalem. Thomas, tvivlaren Thomas, till och med han, slutade sitt liv som en martyr. Han fick en stark tro. Han blev ihjälhackad med en lans i Indien. Filip blev hängd från en pelare i Frygen. I Mindre Asien höggs högst ihjäl, antingen i Armenien eller Indien. Simon Seloten blev korsfäst i Persien. Andreas blev enligt traditionen korsfäst i Akaja. Eh, Tadeus drog troligen som martyr, vi vet inte, men vi, platsen är osäker. Eh, I tillägg till alla de tolv apostlarna så har du Stefanus som blev stenad. Den läser Bibeln. Barnabas blev stenad. Paulus halshögs av Nero i Rom så han dog till slut, han var villig till att dö han gjorde det till slut på grund av sin tro Markus blev dragen på gatorna i Alexandria tills han dog, Lukas blev hängd från ett olivträd i Grekland eh, med andra ord, för att säga det så de här människorna precis som Paulus precis som Paulus så hade de i Guds ord i Kristus hittat något långt som de världsatte mer än något annat på den här jorden. I Guds ord i Kristus, hade de hittat någonting värt att leva för och någonting de såg om till och med värt att dö för. Är någon av er som har hört om the tunder legion, eller eh, vad säger du svenska? Någon av er som har hört om svenska? dem? Kanske ni kommer ihåg när jag berättade historien. Det var en grupp på 40 romerska soldater i Armenien omkring 320 e.Kr. Guvernören i det här området, när han fick höra att den, den här gruppen, The Tender Legion, Osk-legionen, när, när han upptäckte att de var kristna... De trodde på Gud och, och det här, de trodde på Bibeln. Då blev han väldigt arg och han hotade och dödade dem. Men på andra sidan så var han också upptagen och så ville han gärna rädda de här, soldaterna. För att de var bland de modigaste soldaterna i hela armén, i hela häran. Så Han ville på ett sätt rädda dem, men han, han blev väldigt ärlig när han hörde att de var kristna. I alla fall så Han bestämde sig för att lova dem pengar och hedersutmärkelser om de bara godtog och eh, gudar, de gudar som kejsaren tillbad så sa han okay, då ska ni få pengar, då få ska ni få hedersutmärkelser. Men de ville inte göra det. En av de här soldaterna i den här legionen de, han, sa, han svarade. Du erbjuder pengar som kommer förgå. Ära och härlighet som blir borta. Och de, de här soldaterna de sa Vi vill hellre dö än att frånsäga oss vår tro än att ge avkall på våran tro. Eh, när han, guvernören fick höra det här svaret då blev han ännu argare ännu mer rasande. och Han bestämde sig, han befallde att de skulle dö en lång och plågsam död. Han befallde att de skulle bli avklädda nakna de skulle vara tvungna att gå ut, på en barfota, gå ut barfota på en på en frusen sjö, på isen av en frusen sjö. Och Där sa han att där skulle de stå tills de frös ihjäl. Samtidigt så gav han order om att en stor tank med varmt vatten skulle fyllas upp liksom bredvid den här sjön. så att om någon någon ändrade sig, om någon bestämde sig om bestämde för att frånsäga sin tro för att förneka Kristus, så skulle de kunna överleva. Så allt det här blev gjort. De fyllde upp den här tanken bredvid sjön. De här Soldaterna fick gå ut. De blev avklädda. De fick gå ut och stå och barfota på den här iskalla sjön. Och när de stod där uppställda på den här sjön så var det att de här soldaterna, de började soldaterna uppmuntra varann. De började uppmuntra varandra till att inte vara rädda för att dö. De sa att en natt med lidande sa de. och sen en evighet med glädje i himlen och de, de, bad, de här solaterna bad om att deras antal skulle förbli 40. Att alla skulle hålla ut till slutet. Och, och det är en sång av en som heter Tom Green som handlar om de här soldaterna. och I sångens refräng så är det att de uppmuntrar varann. Och texten i refrängen den går så här. 40 solater för Jesus. 40 modiga solater för Kristus. De här solaterna de höll ut den här tortyren. De höll, höll ut det i många timmar. Men sen var det att kylan till slut blev för mycket för en av dem. Han frågade vaktsolaterna om de kunde ta honom bort till den varma tunnan, till tunnan med varmt vatten. Så de gjorde det. Men så fort han kom ner i det här varma vattnet så dog han. Men så var det så att de här frusna soldaterna, när det här hände... De, de, de blev missmodiga, de blev ledsna. Nu var de bara 39 stycken. Och De sjöng inte längre. De började sjunga med mindre entusiasm. 39 soldater för Jesus. 39 modiga soldater för Kristus. Men plötsligt så var det att. En av de hedniska soldaterna som var där och som så hade sett allt det här hända. Han klädde av sig. Han gick ut på, på sjön. I det han sjöng... 40 soldater för Jesus, 40 modiga soldater för Kristus! Och de fortsatte att sjunga. Deras långa, plågsamma natt är över. Nästa gång de här soldaterna vaknar så kommer de stå framför den sanna konungen, den sanna härskaren och de kommer höra honom säga, bra gjort, goda och trogna tjänare." De här soldaterna de visste inte allt. Det var mycket de inte visste om Bibeln och om Gud, om allt det här. De visste inte allt. Men precis som Paulus, precis som apostlarna så hade de funnit i Guds ord, så hade de funnit i Kristus en skatt mer värdefullt än något annat på den här jorden. De hade funnit någonting så värdefullt att de var villiga att dö för det. Men dessvärre så var det inte alla kristna som var lika trogna, som var lika ivriga, som var lika villiga att stå upp för sin tro. och följa Gud. Efterhand, när apostlarna dog, när de liksom första församlingen, de här ivriga kristna i den första församlingen som, som nådde ut med evangeliet i världen... När, när de dog så var det att det eh, började ivern slockna i församlingen. Och Gradvis så, så kom man längre bort från Guds plan för församlingen. Du hade många saker som hände. Världslighet, hedendom, falsk lära falska lärare började komma började smyga sig in sakta men säkert in i församlingen. upp genom tiden. Och Du hade många saker som hände. Till exempel så hade du helgon bedjan, läran om en odödlig själ, skärselden, läran om att Gud liksom ska pina och plåga Eh, människor han har skapat genom eviga tider. Eh, Avlatsläran. Många av de här de lärorna som inte har bibelsbelägg belägg började smyga sig in i församlingen. gradvis mer och mer och och Folk började acceptera och adoptera saker som, som, som inte Bibeln lärde. Efterhand så var det att folk också började missbruka kristendomen. De började utnyttja kristendomen för att få makt och rikdomar de började liksom komma in och rikedomar. Liksom, vi kan använda religion för att få makt och för att få rikdomar. Och kort sagt, det var mycket som hände i en lång historia. Jag ska inte använda mycket tid på det. Men kort sagt så gick det till slut så långt att man liksom ledare i kyrkan, att man genom kyrkan fick man folk till att tro att de kunde betala sig och sina eh, kära eller till och med sina avdöda kära från att slippa och lida, eller från att slippa och lida i skär, skärselden. Alla möjliga, det gick så långt att det, det, folk började tro på de här sakerna. De gav massa pengar och kyrkan blev rik på, på, på lögner. Eh, och, och på den tiden folk, folk väldigt få hade bibeln väldigt få hade Bibeln tillgänglig på sitt eget språk. Det var mest präster som hade Bibeln. och Folk förstod alltså folk hade inte mycket kunskap. De hade inte Bibeln lätt tillgänglig så, det, så De visste inte bättre. De trodde på det här, eh, och många av dem... Eh, ja de, de trodde verkligen att det var så. Och gav pengar. gav Helt sjukt, nästan ofattbart. Eh, men det här borde egentligen inte ha varit någon överraskning. För faktiskt, väldigt intressant, eh, Den här utvecklingen i, församling, i församlingen, i kyrkan, i, i kristenheten den var förutsagd i Bibelns profetior, med imponerande detalj. Väldigt intressant att se hur Gud förutsåg hur här hur de här sakerna, hur den här utvecklingen skulle hända i församlingen. Om ni inte känner till de profetiorna, är verkligen något du borde sätta dig in i. Väldigt intressant. i. alla fall genom, Men också genom hela den här tiden, när, när kyrkan liksom började gå bort från Gud och Guds plan för församlingen, och allt det här, hela tiden upp genom historien, upp genom mörka medelåldern så var att Gud samtidigt också hade trogna efterföljare trofasta efterföljare. Bland dem var valdenserna, några av mina hjältar. De bodde uppe i bergen många gånger, de bodde i öde dalar. De, alltså de var tvungna att liksom dra ut lite grann för att kunna hålla fast på tron på Guds ords rena lära, för att kunna leva ut sin tro, för att inte bli dödade. För det gick så långt att kyrkan liksom efterhand förföljde och dära folk som inte föddes efter det kyrkan sa, efter det de trodde och stod för. Bland annat så var man i Piemontalen, som ni ser på bilden här. Det är en av ställena, de här valenserna, både i nordvästra Italien. I alla fall upp genom åren så mötte valenserna mycket motstånd. Men även fast många av dem blev offer för, för, för savoiernas spjut och för, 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 blev brända på de romerska bålen så stod de ändå som orubbliga försvarare av Guds ord och hans ära. Och på grund av den stora kärleken de här människorna hade till, till Gud och till Guds ord, och på grund av att exemplar av Bibeln på den tiden var väldigt sällsynta så var det att, att många av dem de, de lärde sig Bibelns ord utan utan till. Bibelns styrbara ord utan till. Många av de kunde stora delar av Bibeln utan till. Både gamla och nya testamentet kunde stora delar av Bibeln utan till. Eh, och En annan sak man gjorde eh, det var att man, man skrev av Bibeln. Många gånger så gjorde man det nere i djupa, mörka hålor i jorden, upplysta av facklor. Så satt man där, tålmodigt, outtröttligt, för att skriva av Bibeln vers för vers, kapitel för kapitel. Bibeln var valdensernas största skatt. Där hittade de hopp, de hittade frid, de hittade mening de hittade glädje. Det de hittade i Bibeln, i Guds ord, var så, så fantastiskt Det var så värdefullt för dem att, att de kunde inte hålla det för sig själva. Ju mer de studerade ju mer de förstod av Bibeln sa, ju mer längtade de efter att dela med sig av det här till andra. Så, så ofta så sände man ut... Man, man drog ofta ut två och två. Som missionärer med fara för sitt eget liv. Ofta gjorde man det under förklädning av ett, annat, av ett hantverk för att kunna få inpass på platser där man annars inte hade kunnat nå till. Många av dem de åkte ut som, som försäljare eh, eller handelsmän. Och eh, när de åkte ut så förde de med sig. De hade sidenvaror med sig. De hade juveler. De hade andra artiklar med sig. Men hela tiden medan man jobbade med det här. Medan man höll på med de här varorna. och de här, eh, så, så var det att man, man, man bad i sina hjärtan. De bad i sina hjärtan till Gud. De visste om för att kunna presentera den skatt som för dem var mer dyrbar än guld och ädelstenar. Och, och det är väldigt intressant. De, hade faktiskt, de hade till och med konstruerat sina kläder så att de skulle kunna gömma det mest dyrbara de ägde. Så att de skulle kunna gömma bibelhandskrifter inne i kläderna. utan att folk skulle kunna se det och upptäcka det. Så De hade gjort någon form för ficka liksom gömd därinne, där de hade sin största skatt. Och där inne hade de resultatet av månaders, ja, ibland års, av arbete de hade det med sig. i sina kläder. Och Varje gång de fick en möjlighet, utan att kunna väcka misstankar så var det att man, man, man gav det här till någon man träffade, eller delar av Bibeln. Man gav utdrag av Bibeln eller till, till människor man kom i kontakt med, som verkade mottagliga för den dyrbara sanningen. De här missionärerna De började på slätterna i Dalarna, vid foten av bergtrakterna, där de bodde ofta. Men, men de kunde ofta nå, efterhand, många av dem nådde långt ut till olika länder. De gick omkring, många av dem barfoda, barfota klädda i enkla kläder, precis som sin Herre. Med stor iver predikade de budskapen från Bibeln, Bibelns evangelium. För. Människor som var öppna för att höra. Vi läser i Stora striden hur, hur att med självande läppar och tårfyllda ögon ofta på sina knän framhöll de för sina bröder de dyrbara löften som uppenbarare syndarens enda hopp. Och Så var det att de ofta tillbringade hela natten läser vi för att, för att dela det här budskapet med människor. Och, och, och vi läser att Åhörarna de var ofta så gripna att evangelisterna ibland var de tvungna att liksom upphöra med läsningen till dess att deras lyssnare kunde fatta frälsningens budskap. Och ofta frågade De som hörde dem, de frågade Vill Gud verkligen anta mitt offer. Kommer, kommer han att le mot mig? Vill han ge mig förlåtelse? Och så lästes svaret. Kom till mig. Alla ni som arbetar och bär på tunga bördor, så ska jag ge er vila. Men dessvärre blev många av de här ivriga, kärleksfulla människorna förföljda för sin tro. Kort sagt så såg Kyrkan de såg på deras rena liv och lära som ett hot mot kyrkans makt. Eh, därför utsattes de här människorna för all den förödmjukelse, allt hån all, all tortyr som människor eller demoner kunde uttänka. Trots deras korståg som fördes mot dem och de omänskliga mordgärningar som de utsattes för fortsatte de att sända ut missionärer och utbreda den dyrbara sanningen. Även fast de mötte all den här motstånden, all den här förföljelsen- så fortsatte de att skicka ut missionärer. De ville fortfarande, med fara för sitt eget liv Dela de hade hittat i den här boken. För precis som Paulus, precis som apostlarna precis som de här romerska soldaterna, the Tunder religion så hade de hittat, så hade valenserna funnit i Guds ord, så hade funnit i Kristus en skatt mer värdefullt än något annat på den här jorden. Så hade valenserna funnit i, i Guds ord, i, i Kristus Någonting värt att leva för och någonting om nödvändigt värt Och därför. Och Hade det inte varit för deras och andras och offer för Guds sak upp genom historien. så hade inte vi haft Bibeln tillgänglig i dag som vi har den. Min fråga till, till er ikväll. är hur mycket betyder Gud, Guds ord och Kristus för dig. Hur mycket betyder Guds ord och Kristus för dig? Är inte Guds ord och Kristus på det allra, allra minsta värt en ärlig och uppriktig chans? Jag vill läsa ett citat som jag läste för några veckor sedan. Och min favoritförfattare Ellen White starkt rekommenderar. Hon skrev, och det här citatet bara satte sig i min hjärna. Speciellt en fråga på slutet av citatet som bara pff, verkligen satte sig i min hjärna. Så, så jag är lyst att dela det med er. Det är från Prophet John Kings, eh, engelska boken, sida 627. Här står det reformatorerna, och det här gäller också valdenserna, apostlarna eh, och tusenvis av andra människor upp genom historierna. Eh, eh, mycket av det som står här. Eh, de genom sin, som genom sin protest har gett oss namnet protestanter de kände, precis som av alla de här, här andra de kände att Gud kallar dem till att ge evangeliets ljus till världen. och I den här insatsen med att göra det var de redo att offra både ägodelar och deras frihet, ja, till och med livet själv. Guds ord blev på grund av det fört till folket. Och alla klasser, hög och låg, rik och fattig, lärd och olärd kunde ivrigt studera Bibeln på egen hand. Här kommer det som, som, som satte sig. I min hjärna. Är vi, i den sista, som är i den sista delen av den stora sidan är vi lika trofasta till vårt uppdrag, till, till, till det Gud har anförtrott oss som de tidiga reformatorerna var till deras uppdrag? Är vi lika trofasta till det uppdrag Gud har gett oss som de var till sitt uppdrag? Hur trofast är du till det uppdrag Gud har gett oss? Bibeln är en ovärderlig skatt jag har funnit i den här boken en bok som Gud använde för att tala till min själ. Jag har funnit i den här boken en skatt som jag inte hade bytt bort mot något annat på den här jorden. En skatt värd att och dela. Och jag vill dela kort två orsaker... Jag ska inte använda mycket tid på det. ...till varför jag tror att Bibeln är en fantastisk skatt. Och Sen ska, ska jag berätta en historia. till slut. Så vi, eh, den första orsaken det är att i Bibeln, eller Bibeln ger oss ett fantastiskt hopp om ett liv på ett obeskrivligt bra ställe. Bibeln ger oss ett fantastiskt hopp om ett liv på ett obeskrivligt bra ställe i Guds rike. Eh, det är väldigt intressant. Jesus, som jag tror tryggt kan säga var världen, världshistoriens bästa lärare världshistoriens eh, bästa pedagog det var en sak han hade problem med att undervisa i och, och lära ut och förklara för människor. Det var en sak han, han visste liksom inte vilka ord han skulle använda, vilka illustrationer han skulle använda för att få folk till att förstå. Vad var det för något? Jo, det var himlen, Guds rika. Han sa, vad ska vi likna Guds rike vid? Vilken liknelse ska vi använda för att beskriva det? Han visste liksom inte, hur ska... Att kunna förstå människor som allt de känner till är det livet här på jorden. Hur ska jag få dem till att förstå hur Guds är? Han, han visste inte vad han skulle säga. Och Det är intressant när vi läser i, i Uppenbarelseboken kapitel 21. Vi läser de fantastiska orden, fantastiska löftet om, om hur Gud ska skapa en ny himmel och ny jord utan sorg, utan skrik, utan, utan smärta, utan död. Så det är väldigt intressant. Det är som att Johannes, tänk på det Johannes, Gud visar honom liksom den nya jorden. Guds rike och hur det ska vara där. Och han får se det här. Och, och han, han, vill, han vill sätta sig ner och han vill beskriva det här så att vi ska kunna förstå hur Guds rike kommer att vara. Så han sätter sig ner och han, han anstränger sig gör det bästa han kan för att förskriva, beskriva hur Guds rike kommer att vara, hur, hur den nya jorden kommer att vara. Och vad är det han skriver? Det ska, så, det, ska så, det ska inte vara så, det ska inte vara så. Istället för att skriva vad han ser så använder han en hel del tid på att beskriva vad han inte ser. Det är saken i den. Himmelriket, Guds rike, kan inte beskrivas av någon penna eller några mänskliga ord. Vi kan inte. Himmelriket är obeskrivligt bra. Det, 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 det är en av de sakerna jag ser av det vi förstår vad faktiskt Gud kommunicerar genom sitt ord om himmelriket. Jesus sa eller han sa, han sa det vi läste helt i starten. Himmelriket kan liknas med en skatt gömd ja, i en åker. Men man ser den, när han ser, om, han, om vi hade kunnat se och förstå den skatten om vi hade kunnat se och förstå hur bra himmelriket vill vara så hade vi med glädje gått bort och sålt allt om nödvändigt för att få del i den skatten. Så Det är den första orsaken. Det fantastiska hoppet om livet i Guds rike som eh, Gud har gett oss i sitt ord till varför det här är en ovärdelig skatt. Den andra orsaken jag vill säga lite grann om, lite kort om till slut eh, det är att Bibeln, Bibeln är en instruktionsbok för ett optimalt liv här och nu. Bibeln är en instruktionsbok för ett optimalt liv här och nu. Det är en instruktionsbok från våran designare, från våran skapare om hur vi ska kunna fungera bäst möjligt. Om vad som kan ge oss mest frid, oavsett vad vi går igenom. Oavsett vilken situation vi är i, i livet. Vad som kan ge oss mest frid vad som kan ge oss mest glädje. Det är en instruktionsbok för det optimala livet här och nu. Många tänker, många gånger hör jag att folk tänker lite grann om de kristna. Eller hur? De kristna det, är, det är sådana som tror på ett, på ett liv efter döden. Och det är sant. Vi tror på ett liv efter döden. Amen för det. Men som kristna som bibeltroende kristna så tror vi också på ett liv Tror också på ett liv Vi tror också att Gud vill ge oss ett bättre liv här och nu. Mycket kan jag bli sagt, men vi läste i morse för er som var här. Läste från Galaterna 5. Jag läser en gång till. Andens frukt däremot är kärlek glädje, frid, tålamod och vänlighet, godhet, trohet, mildhet och självbehärskning. Det här är egenskaper som vi alla vill ha, eller hur? Glädje, frid... Två. Det här är väldigt bra egenskaper, och det här är egenskaper som Gud vill ge oss. Det här är andens fruk frukten av att Guds ande får jobba i våra liv. Det är resultatet av att när vi väljer att lägga vårt liv i Guds händer och följa honom så vill vi få del i de här egenskaperna mer och mer. Bibeln kallar det Helgelse. Det är en process. Det tar tid innan vi blir mer och mer som Jesus. Men i alla fall, det här är egenskaper som Gud vill ge oss och som vill berika vårt liv här och nu. Vi kan läsa ett vers till innan vi ska runda av här och ta en historia till slut. Om ni har era biblar kan ni bli med mig till Matteus kapitel 4. Matteus kapitel 4, vi ska läsa vers 18 och vers 19. Yes. Matteus 4, vi ska läsa vers 18 och 19. Det här är en liknelse Jesus berättar, vi ska bara läsa kort utdrag av den liknelsen. Han berättar om Guds ord, folk som Olika sorters människor som hör Guds ord. Alla människor är in, innan, som hör Guds ord är innanför någon av de grupperna. Eh, och han berättar olika sätt eh, vad som händer efter att Guds ord har blivit hört. Vad som händer med människans hjärta. Några viktiga lärdomar där. Jag har inte tid att se på allt det. Men Jag ska bara läsa, lägga märke till lite grann av det som står här. Matteus 4, 18 och 19. Här står det Jesus vandrare. Eh, med Galileasjön, fick han se två bröder? Okej, okay. sorry, det här är fel vers. Det är kanske är Markus. Låt oss pröva Markus. Det är bra verser där också. Alla verser bra. Säkert viktiga saker att lära där. Det här är rätt ja, Markus. Precis, Markus 4, 18 19. Här står det. Hos andra faller tjädern. Så är en bild på Guds ord som blir hört av människor. Hos andra faller tjädern bland tistlar. Det är de som har hört ordet men världsliga bekymmer, bedräglig rikdom och begär efter allt annat kommer in och kväver ordet så att det blir utan frukt. Saken är den, Gud har en fiende som gör allt han kan för att hindra Guds ord för att få den platsen i våra liv som det borde. För att hindra oss för att kunna få del, som ett resultat av det, att vi ger Guds ord den platsen det borde, få del i det liv och överflöd som Gud vill ge oss. Gud har en fiende, djävulen och Satan, som, som gör allt han kan för att, för att hindra det från att hända. Upp genom historien, så har han prövat via att, göra det, via att hålla Bibeln borta från människor. Att de inte har att de inte har har den tillgänglig. på sitt språk. av människor har han klarat att liksom hålla borta från Gud På grund att det har gjort det mycket svårare för dem att förstå vem Gud är. Och allt det här. Men hans främsta metod idag. är inte att hålla Bibeln borta från folk. Men jag tror hans främsta metod idag. Och hindra Guds ord till att ha den rollen det borde ha i våra liv, är att hålla folk borta från Guds ord. Inte hålla Guds ord borta från folk, men folk borta från Guds ord. Och det gör han via det vi läste här, bland annat. Världsliga bekymmer, rikdom och begär efter allt annat. Begär efter livets lust, eller vad det skulle vara. Eh, lust efter andra saker. Vi fyller vår tid med så mycket saker. Med, med, med sport, med, med underhållning, med, med skola, med jobb. Så en del saker som är bra, som vi borde ta tid till. men, men ett av hans största bidrag är att han fyller våra tid med så mycket att vi inte får tid till Guds ord, och till att ge den platsen det borde ha i våra liv. Det är ett väldigt effektivt sätt av Satan att kväva ordet som blir hört. När man hör Guds ord, Att det inte får den verkan och få det resultat som Gud önskar att det ska få i våra liv. Jag ska avsluta med en historia. Vietnamkriget så var det så att det var en löjtnant och fem andra goda kamrater, goda kompisar. Och den här löjtnanten han sa till sina kompisar han sa att jag ska göra allt för att få ett tryggt hem från kriget. Mitt mål är att vi alla ska komma tryggt hem. Och det såg ut till att gå bra, men sista månaden av det här kriget så var det att den här gruppen soldaterna var i ett slag mot Vitkong. soldaterna hade omringat dem. De var ute på ett ganska öppet, fält, öppet slagfält men, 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 men fem av dem, löjtnanten och fyra av de andra kompisarna de klarade att komma sig tryckt ner i skyttegravarna. Men den sista av deras kompisar, han blev skjuten i benet ute på det här öppna fältet. Hans ben blev fullt av blod eh, och, och, och soldaterna närmade sig, men då är det att de plötsligt hör. honom ropa inte lämna mig, inte lämna mig! Och när den unge löjtnanten hör de orden så bestämmer han sig för att krypa upp från den här skyttegraven komma sig ut på det här öppna fältet, komma bort till sin kompis få upp honom, Han klarar. få honom med sig till skyttegraven och få honom in i säkerhet. Men just när han är på kanten till den här skyttegraven så är det att han själv Blev skjuten i ryggen och dör. På det sättet gav han sitt liv för sin vän. Två år senare, två år efter krigen, fick föräldrarna till den här unge Löjtnanten, möjligheten att träffa den här mannen som deras son hade gett sitt liv för. De, ville gärna, de hörde att han var i -området där de bodde. så de bjöd hem honom på middag. De ville gärna träffa honom. De ville gärna ville prata med honom om, om modet och tapperheten till, till sin son. Så De bjöd hem honom på middag, de, de förberedde allt Alt var vackert dukade upp. De hade förberett god, fin middag, men så är det att den här mannen han kommer dit full. Den här okänsliga mannen han, han, han rapar, han slafsar sig igenom måltiden. Han, han berättar omoraliska vitsar från militären. Det var en förfärlig kväll. Den värsta kvällen i de här föräldrarnas liv. sluten av kvällen så, så följde faren i huset, pappan i huset han följde med den här mannen ut till dörren, ut i, till bilen. Eh, där är att Den här mannen han hoppar in i bilen, han, han liksom spinner hjulen, gruset sprutar överallt han, han ger full gas, här iväg. Eh, den här mannen, han går in igen, han stänger dörren. När han kommer in, så ser han sin fru ligga på, på soffan och gråta. Och genom tårarna hör han de här orden. Jack, vår dyrbara son gav sitt liv för den, den typen där. Hur kan man vara så otacksam? Hur, hur kan man bry sig så lite om en som gav så mycket? Hur är det med dig och Jesus? Han gav allt för dig. Han öste ut sitt blod. Hur mycket bryr du dig om han som gav och gör så mycket för oss? Till slut så vill jag komma med en appell Jag vill ge dig en möjlighet att kunna ta ett beslut. Kanske du, kanske du inte har gett Gud av Guds ord en chans i ditt liv? Eller kanske du har gjort det, men kanske du inte, inte helt och fullt verkligen har gett en ärlig chans? Då vill jag uppmuntra dig till att ta ett val om att ge en ärlig och uppriktig chans. Om att verkligen ge en ärlig och uppriktig chans. En gång till, om du har gett en chans förut och verkligen göra ärligt och uppriktigt. Jag vill inbjuda dig till att ta det valet idag, Till att, till att som det står smaka och se att Herren är god. Till att Testa ut för dig själv. Du vet det inte innan du själv ger dig en chans. Du kan höra vad folk säger, men du måste själv ge dig en chans. Eller kanske du, kanske du, kanske du tror på Gud. Kanske du tror på Bibeln. Men du har inte prioriterat du har inte prioriterat det som du skulle. Du har inte tagit den tiden som, som, du, som du skulle till Gud och till Guds ord. Satan har inte klarat att hålla Bibeln borta från dig som han har klarat upp genom mörka medeltiden. från många människor. Men han har klarat att hålla dig borta från Bibeln. Om det är du, så vill jag starkt uppmuntra dig till att förändra på det till om ändra prioriteringen till, till att bestämma dig för att prioritera den här boken vår GPS, vår instruktionsbok, inst från vår skapare till det optimala livet. Eller kanske du, kanske, du, kanske du tror på Gud, kanske du tror på Bibeln och kanske du tar tid och prioriterar de här sakerna. Men du har inte varit involverad i det arbetet och dela den här fantastiska skatten som Gud har gett oss som vi har i den grad du skulle önska eller i den grad du, du kanske borde... Då vill jag inbjuda dig till att, till att ta ett beslut om vid Guds nåd. Förändra på det. Du har hört om, du har hört om hängivenheten och iven till en del av människor historien upp genom historien som verkligen har, har, har satsat på Guds sak. Jag vill uppmuntra dig till, till att be att Gud ska, ska ge dig mer av den, den här givenheten, mer av den iven, det är en band jag själv önskar att be. Om du är i någon av de här situationerna, Om, om du känner att Gud kallar på dig till att ta ett val, jag vill uppmuntra dig till att, till att ta ett val idag. Till inte vänta med sådana här saker, det är inte saker vi borde vänta med att bestämma vad vi vill göra med. Men till att ta ett val idag. Det vi ska göra nu, vi ska avsluta med att be. Jag ska be här framme men innan jag ber så vill jag att vi ska ta en liten stund med stillhet. Där jag vill inbjuda var och en av oss personen där vi kan be till Gud och säga okay, vad vi vill göra med det vi har hört kväll eller kanske igår. Eller vad, vad vi vill göra. Om det är att ge Gud en ärlig chans och be till Gud och säga okej okay, Gud jag ska verkligen ge dig och ditt ord en ärlig chans. Eller om det är då kanske, vi har trott på de här sakerna, men att be om att ta ett beslut om att okay, vi borde prioritera det högre än vad vi har gjort. Eller om det är att be Gud, Gud hjälp mig att bli mer involverad i det arbetet att dela den här fantastiska skatten. Ge mig mer av din här, den hängivenheten, den iven som de här människorna vi har hört om ikväll hade. Ska vi börja huvudna till en kort stillhet? Kan ni be personen in i oss och sen avslutar jag med en bön här framifrån. Herre Gud, jag tackar dig för att du, du har gett oss en fri vilja. Hjälp oss att använda den fria viljan på rätt sätt. Eh, hjälp oss att inte tro på den första och en av de största lögnerna från Satan om att du håller goda saker borta från oss. Att om vi verkligen ska följa dig och satsa på det som står i ditt ord så, så, så det är det inte, inte så bra val att ta. Hjälp oss att aldrig tro på den lögnen. Hjälp oss att, jag ber om att du ska hjälpa oss till att inte låta få Satan till att kunna hindra ditt ord och dig till att få den platsen i våra liv som det borde för att vi ska kunna få del i det, det liv med överflöd som du vill ge oss. Hjälp oss, Gud, att kunna värdsätta dig och ditt ord i den grad vi skulle. Hjälp oss att kunna se och förstå den fantastiska skatten du är. Ge oss eh, en iver för din sak. och Hjälp oss att kunna prioritera som vi borde. Hjälp oss att kunna söka först ditt rike och din rättfärdighet. som det står så kan vi få allt det andra ska vi få allt det andra vi behöver i tillägg. Var med oss Gud, resten av kvällen resten av den här veckan. och Hjälp oss att se och förstå mer av vem du är och de goda planerna du har för var och en av våra liv. Det är min bön i Jesu namn. Amen.